Vill ha en hel kväll med middag och bra underhållning, humor, skratt och sång? Boka era biljetter redan nu. Pepsilon.se. Hej, det här är nyheter från VK. Som VK berättat så finns det planer på att flytta Nolias verksamhet till I20-området som en del i det framtida förtätningsarbetet i Umeå. Men det är inte alla som applåderar planerna. Oavsett om det är en exploatör som, eller exploatörer som kommer att ta kostnaden hjälpa till med en flytt, så kommer vi att få gå in med stora pengar i det här. Och med tanke på att vi har en låneskuld idag nästan på 2 miljarder. Och vi har ju även framtida stora utmaningar, till exempel Västra länken, så känns det här ju helt vansinnigt. Kristina Rickardsson började sitt liv i en grotta i Brasilien där hon levde med sin mamma. När hon var 5 år gammal bytte hon grottan mot mångmiljonstaden São Paulo. Där levde hon som gatubarn och som 7-åring adopterades hon av en familj i Vindeln. Nu är det nedräkning inför boksläppet den 20 september. I boken Sluta aldrig gå berättar Kristina Rickardsson om sin livskamp och sina upplevelser. Hör henne berätta i inslaget. För den som tycker att vanlig spinning numera känns torrt, kanske höstens träningsnyhet på navet kan vara någonting. Vattenspinning, eller hydroride som det kallas, går ut på att cykla under vattnet. Träningscyklarna sänks helt enkelt ned på botten. Häng med när VK testar i inslaget. Sommarföret hindrar inte IFK Umeås skidåkare från träning. I veckan har de laddat inför säsongen med ett läger. Det har bland annat blivit en hel del rullskidåkning. Se hur landslagsåkaren drar ifrån uppför Rödtjärnsberget utanför Överboda i inslaget. Mer om det jag tagit upp i VK 100 hittar du på vk.se. Ha en riktigt trevlig helg. Vi ses. Thank you.